Disgusting, filthy, nasty, bomb! Idag så ska vi spränga upp armarna på 30 minuter. Vi kommer köra en PPS-upplägg som att pumpa en basketboll. PPS är pump power stretch, precis som det låter. Vi ska pumpa muskeln, sen ska vi köra power och sen så ska vi stretcha ut muskeln. PPS sitter jag precis på. Det finns tre saker som jag älskar med detta upplägget och det finns en sak som jag inte är ett så stort fan av. Vi kommer gå igenom allting genom passet, så häng med. Okej, vi börjar med kablar och vi kör ett pyramidset. Så 20 reps första setet, 15 reps andra setet, 12 och sen 8 reps. I den övningen finns det jättemånga olika varianter. Jag rekommenderar att du kör den som känns bäst för dig och att du fokuserar på att få bra kontakt med triceps. Vi är på pumpdelen nu av passet, så nu är målet att pumpa upp muskeln. Det finns ingen anledning att ta ett ego i tungvikt man tar när man ska pumpa muskeln. Försök lägga trycket på tricepsen. Det är så lätt att du lägger den uppe på skulderna eller någonstans. Lägg trycket, försök få den här nästan så att huden ska bara spricka. Det är den känslan. Mannen, huden ska spricka. Man pumpar en basketboll så når man en viss punkt där bara pow. Det är dit vi ska. Explode. Chicka, chicka, chicka. Explode. Skulle säga 10 av 10 mind muscle connection. Boom baby. Sista setet, bästa setet på denna. Okej, nu extra fokus nu på squeeze kontakt. Efter detta setet måste tricepsen vara fullpumpad, helt jävla sprängd med blod. Just nu ska vi söka gå över till biceps, vi ska göra lite spider curls. Tanken nu är att automatiskt få den här positionen. Och det klassiska man drar upp, där, och så lägger man upp bänken och då är vi i det här kontrollerade läget. Glöm inte att supinera, dra upp, klämma upp så mycket du kan. Peak contraction baby. Exakt. Let's go. Så ingen belastning nu, men sen drar vi uppåt. Supinera. Samma här då som innan, vi kör pyramidset, 20 reps första setet, 15 reps andra, 10 nästa och sen 8, precis som innan. Jag brukar alltid vara försiktig med såna här övningar, för ibland så kan min muscle connection bli för stark, det blir för powerful liksom, man kan inte hantera. Så sakta i början, hitta squeezen. Åh, oh, nice done, fuck, kom igen. Inte här. Absolut. Ja, kom igen, mer. Nu ska jag känna oss, kom igen. Sickening. Japp. Disgusting. Mer, kom igen, fort. Okej. Okay. Jag håller vid den här, kom igen nu. Och en till mamma. En till pappa. En till bror. En till nästa bror. En till mig. Och en till Anton. Oh.
Och givetvis var mina jobbigaste. Squeeze! Kom igen nu, kläm den motherfucker, den ska växa. Ingen kommer ihåg någon med små biceps, Anton. Kom igen nu. Jag börjar komma, jag börjar komma. Kom igen nu, mina små pappis. Sista biten nu då. Boom, baby. Olika personer tycker olika saker kan vara pinsamt. Som typ barn kan tycka det är pinsamt att gå till skolan med gamla skor. Du vet, de vill ha nya snygga Nikes. Ibland kan man tycka det är pinsamt att berätta för föräldrarna att man kuggade ett test. Personligen, det jag tycker absolut mest pinsammast, det är ifall man skulle haft små biceps. Det finns de som tror att jorden är platt. Och det finns också de som tror att pumpen inte funkar för tillväxt. Var det någon tanke med att du la ihop de två? Alltså jag lovar, kolla. Jag fuckar inte runt med detta, kolla. Om Arnold säger att pumpen funkar. Arnold föddes i fel land. Han lärde sig fel språk. Han tog sig till rätt land. Han lärde sig rätt språk. Han blev Mr. Olympia. Han blev en fucking känd skådis och han blev guvernör. Det var bara tur. Han ingen brains, alltså. Det var bara tur. Vi har kört pump för triceps, vi har kört pump för biceps. Nu går vi över till power för triceps. Vi kör en press med smalt grepp in med armbågarna. Och så pressar vi där. Eftersom att vi har fokus på triceps så är fokuset på den här vinkeln här. Armen ska böjas och sträckas ut. Självklart kommer vi ha en rörelse här också. Men fokus är på det här. Detta är tungvikt för mig. Allting är relativt. Vad som är tungvikt för dig är något helt annat. Men vi siktar på 8 reps i alla fall. Då sänker vi vikten till 60 kilo, lite fler reps, vi kör kort vila nu för att vi ska få in allting på 30 minuter. Så vi slaktar rakt på. Prestationen går självklart neråt lite grann när man kör kortare vila. Man ska veta att när det kommer till armar så ska man inte vara så jävla nojig där, utan armar handlar väldigt mycket om blod, väldigt mycket om volym och väldigt mycket om mind-muscle connection. En av de största avgörande faktorerna för att man kan bygga stora armar eller inte, det är för att man lär sig att träna utan att armbågarna går sönder. Så den största faktorn, det är tekniken så att armbågarna mår bra. Och då kan man öka volymen och fylla upp armarna. Boom! Nästan snuskigt alltså. Så filthy pump! Filthy pump! Den hänger bra. Easy bar. Lite vridning, lite lätta för handleden. Lite supination. Dra uppåt. Lite mer fokus på. Lite tyngre. Det kommer vara absolut jobbigast i mitten delen av rörelsen. Här uppe minskar belastning. Här nere minskar belastning i mitten där vi jobbar. Midrange. Midrange. Let's go. Håll konstant rörelse, pausa inte botten. Kör bara tills det inte går med. Måste vi pausa botten nu kvar. Stör man för tidigt, så missar man massa gains, så det är ingen som gör det. Jag har fortsatt jobba igenom.
Alltså, har ni sett mammorna? Leonidas hade inte varit Leonidas om han inte var fucking jacked. Exakt, kom igen, kom igen. Kolla på sidobaggen. Ja. Kom igen, kom igen. Ja. Kom igen, kom igen. Fortsätt jobba, fortsätt jobba. Hela tiden, hela tiden. Upp igen, upp igen. Direkt upp, direkt upp. Ingen stopp, ingen stopp, ingen stopp. Kom igen, fort. Igen. Kom till pappa. Kontakt, kontakt, kom igen. Upp, upp. Jag ska en sån till, en sån till. En till, fucking let's go. Och så. Yes. Filthy. Sätt nummer två, let's go. Kom igen. Pump it, baby, pump it, baby. Det här är powerdelen av passet. Det innebär att vi vill ha fokus med mest motstånd i mitten av rörelsen. För i mitten av rörelsen, det är där vi har mest power i muskeln. Chicken dance. Chicken, chicken, chicken. Då går vi över till stretchen, stretch för triceps. Vi sätter den i denna höjden, man kan ha den längre ner om man gillar det. Det här är perfekt för mig, jag är inte jätterörlig. Vi drar den bakom huvudet. Och så kör vi tricepskickar så här. Och så spenderar vi lång tid i bottenläget. Och sträcker ut så här, man öppnar upp läten och tricepsen där, boom. Och sen tar vi en riktigt bra stretch. Sekunder stretch nu då. Och vill man nu så vrider man armhålen lite extra. Så får man ännu mer stretch. Bara tryck upp armhålen, tryck upp dem. Kläm upp, kläm upp, kläm upp. Kom igen. Disgusting. Filthy. Nasty. Pump. Yep. All right, dags att stretcha ut bicepsen. Vi har satt upp kablarna här, så rätt smala kablar. Vi tar dem här. När vi går framåt lite grann så riktas kraftvektorn bakåt. Och vi får en fin stretch i biceps. Ja, pushas då också. Vi ser, han kommer bakåt där. Försöker hålla kvar armbågen där bak hela tiden, hela tiden. Dra igenom. Bra. Boom baby. Glöm inte att gilla videon, kommentera vad du tyckte. Testa det här passet för att få en insane jävla armpump. Insane jävla armpuss. På 30 minuter. På 30 minuter. Peace!